Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Hej, har du en pappa som du inte vet vad du ska ge i farsdagspresent? Det här är boken. Speciellt till den pappan som älskar vinylskivor, samlar på skivor och älskar musik. Den här musikboken var Anita. Skivbacken, bläddrar vinylskivor med rockstjärnorna. Här är alltså då rockstjärnor som bläddrar i en skivback och berättar de mest fantastiska historier. Vi har Rival Sons och vi har Billy Gibbons och vi har D.A.D. och vi har Jerry Williams, medlemmar från Guns N' Roses, The Zombies, Eldkvarn, Sweet Slade, The Lizzy, Europe, ZZ Top, Uriah Heep, Hanoi Rocks, UFO, KSMB, Status Quo, Deep Purple, Saxon, Motörhead, D.A.D., Stars, Head Stars ska jag säga, Tagis, Iron Maiden, Pretty Things, Nationalteatern, 10 Years After, Sator, Rival Sons, Helicopters, Ghost, John Holm, Uli John Roth, Jerry Williams, Susie Quattro, Pugh Rogefeldt och så vidare och så vidare. Det är en helt fantastisk bok. Det är över 1000 bilder. Glad första dag. Du börjar Eden och säger: hej Marco, hörru du, nu har du missat någonting. Du har missat boken, du har missat den här mannen. Men du ska vi vara snälla här. Och så säger vi så här: hej och välkommen till Let Me Know podcast. Och en slags repris. För inte så väldigt länge sedan så hade vi med den här unge mannen, Jörgen Holmstedt. Han fick berätta om sina okejår, om sina Hatfield-imitationer och gud vet, men ni älskade Jörgen hur mycket som helst. Så självklart så kommer han tillbaks. För att när vi pratade sist så frågade vi: har du någonting på gång? Och då sa Jörgen: ja, kan du berätta? Nej, sa Jörgen då. Och nu sitter vi här på Garlic. Det är releasefest. Och vi sitter egentligen i en enda hörna som det är lite lugnt. För egentligen skulle vi sitta en trappa ner. Åh, kul. Men då här är alla sketfulla, man hör inte vad man säger. Nej. Så att, Jörgen, hur jävla hemlig var den här boken? Ja, det är väl inte så hemligt. Man har inte pratat om det förrän det är riktigt klart. Karvat i sten. Men nu har jag i alla fall gett ut här tillsammans med fotografen Stefan Boman. Och boken Skivbacken. Bläddra vinylskivor med rockstjärnor. Det är 32 rockstjärnor som bläddrar i en skivback preparerat speciellt för dem. Och det är Kiss-referenser överallt. Så det är en Kiss-bok igen. Ja, det kan man väl säga. Men jag kan ju ta några exempel. Här har vi Sveriges just nu överlägset största rockstjärna. Han spelar på arenor utsålda i hela världen. Tobias Forge i Ghost. Och vad är det för skiva han håller här? Kiss Alive. Det är shit. Och han berättar att Kiss var det första bandet han blev riktigt besatt av. Och att Kiss är en stor anledning till att han också har mask på scenen. Kiss har ju varit ett väldigt inflytelserikt band. Har du avslöjat den hemlig förresten? Vem som är bakom masken i Ghost? Ja, nej. Det är officiellt sedan ett tag tillbaka. Det är det, absolut. Tycker ni fått ett riktigt? Ja, kanske det, ja. Alice Cooper. Han däremot inspirerade ju Kiss. Vad säger han om Kiss här? Jo, han säger så här. Och Kiss, det är de där snubbarna som också bär smink, va? När Kiss började lira kom det till mig och sa: om en Alice funkar, då borde 4 Alice funka ännu bättre. Och ja, det kan man säga. De hade ju rätt. De hade rätt, absolut. Och vi har också Steve Harris i Iron Maiden. Vad säger han om Kiss då?
Jag hoppas att han säger de är fantastiskt underbara och vi fick åka på turné när vi inte var så... När vi var på väg att slå igenom. Och du är inte så långt ifrån sanningen. Ja. Här har vi Steve Harris. Och vad håller han? Affischen till LP:n Unmasked. Och varför det då? Jo, det var ju på den turnén som Iron Maiden var förband till Kiss. Och titta här! En tidig Iron Maiden-sångare berättar han om. Dennis Wilcock. Han var Kiss-sminkad. Han var så stor Kiss-fan så att han hade Kiss-smink. Alltså Kiss har ju varit oerhört inflytelserika och är fortfarande. I den här boken berättar Sator och Susie Quattro och Slade och Sweet och alla möjliga artister. Ur John Lott till exempel. Scorpions 70-talsgitarrist berättar här att när Kiss skulle spela i Tyskland 1976 valde Paul Stanley Scorpions som förband. Han hade hört vår LP In Trance. Jag visste inte vad det var jag hade att vänta mig för när jag stod i en hiss. Och in stövlar ett skräckinjagande monster. Det var Gene Simmons. Och så berättar han också här att Paul Stanley ville ha Scorpions som förband och Rudolf Schenker snodde några gitarrpåser från honom. Alltså Kiss har gjort så fruktansvärt inflytelserika. I den här boken så framstår Kiss som det mest inflytelserika bandet av dem alla. Och det var en skiva. Ja, den här skivbacken den har ju fått folk att prata som aldrig förr. När de får de fysiska skivorna i handen och läser produktionsuppgifterna, då triggas minnena igång på ett sätt som jag aldrig varit med om tidigare. Det blir någon slags taktilt över det hela, kan man säga, eller? Ja, jag tror att när de vrider och vänder på konvoluten och läser vilka de har jobbat med på den tiden, med producenten och så vidare, det är då minnena kommer tillbaka. Mycket mer än så än om vi bara skulle sitta och prata på det här sättet. Den fysiska produkten, den fysiska skivan triggar igång minnena på ett helt fantastiskt sätt. Det här är bland det bästa jag har gjort. Och det värsta är, jag tror han har rätt också. Det jag har gjort det med Stefan Boman där, kom in här. Han har plåtat alla dessa fantastiska ögonblicksbilder. Över 1000 bilder i den här boken. Ja. Stefan Boman, en av Sveriges ledande stillbildsfotografer. Prisbelönt. Otroligt bra. Hur många bilder tog du för varje sån här skivbank? Man räknar ju inte med det. Man kommer ju lätt upp i 1000. Alltså man höll ju ett samtal ihop med artisten. Jörgen var ju moderator. Men för att få dem att prata med mig. För jag sa alltid så att läsaren, han är i min kamera. Det här ska vara ett trepartssamtal med dig, Jörgen, och läsaren. Så jag är läsare. Och för att hålla igång konversationen och få dem att titta in i kameran och vidare så ställde jag ju följdfrågor som inte behövdes alltid. Men bara hela tiden för att få flytet igång då, och även att få den här kontakten med artisterna i fråga. Ja, det är på det sättet han frågade alla de här ögonblicksbilderna. Alltså 1000 bilder hade han sovrat igenom att plocka ut de 12 bästa. Det är därför jag nästan missade deadline. Ja, det var hemskt mycket sorterande. Va? Men det här är, mycket av de här bilderna, de är tagna på den analoga tiden då man träffade tog. Ja, måste jag ta en bild? Vi började 2012, då var det digitalt redan då. Och så har vi på i 12 år. Och nu har vi nått 32 av de absolut bästa intervjuerna i den här fantastiska boken. Det är till Steven, Ghost som sagt. Vi har att Nick Andersson i Hellacopters är stor Kiss-fan, det vet ni. Kolla här. Här är han och sångerskan i Lucifer och gitarristen i Lucifer. De tar del av innehållet i The Originals. Ja, och Nicke säger så här. Mitt problem med den här plattan, The Originals, är att jag inte har den. När jag var liten var det för dyr. Nu är den ännu dyrare. Och han försökte köpa den här av mig. Och jag sa, är du, det är mitt exemplar. Det finns i eBay, varsågod. Men i alla fall, en del av de här bilderna, vad jag förstår, de har varit med i en nu sorgligen avsomnad fantastisk tidning. Och mycket är unikt för boken. Ja, har jag startat det rätt? Det är 66 bonussidor i den här boken i form av artistpresentationer. Så varje så kallad skivback. Här är också ett helt snyggt förord om hur det här började. Det började med Slash, alltihopa. Så varje
skivback börjar med en presentation. Här har vi Sator. Och sen följer 6 sidor då de bläddrar i skivbacken och minns allt möjligt om sina egna skivor och andras skivor. Och Sator, och säger det här, titta, här har de Creatures of the Night. Och säger att vi var så här nära att spela in Heavens on Fire till en platta. Vi bangade i sista stund. Nej. Alla berättar sådana saker om Kiss. Alltså Kiss är otroligt inflytelserika. Och det är det jag menar, egentligen, jag vet det, och du vet ju definitivt, ja du med, alla i det här lilla rummet vet ju. Men det är ändå så fantastiskt när man får höra de här historierna. Därför att man tänker så här, hur många hårdrockband finns det inte i världen? Och så råkar de här små amerikanska pojkarna från New York ha spritt så mycket inspiration, så mycket glädje och musik. Klart. Så. Var det inte någon stor bild på Eric Carter här? Såg jag fel? Det här. Han är alla få som inte är här. No. Nej, men han är... Ja, precis. Här har vi ju Slade berättar om när de turnerade med Kiss. Och... Den här historien, den här vill man ju höra hela. Man vill ju höra när Slade var förband till Kiss. Och var lite tvärtom också. Jo, det tror jag faktiskt. Ska vi se här då. Kiss-basisten Gene Simmons berömde speciellt Dave Hill. Gene sa: "Hey man, jag gillar din gimmick. Att kasta sig längst fram på scenen och sprattla med benen i luften." Han fattade inte att det var jag som hade halkat. Han trodde det var en gimmick. Precis, det är helt fantastiskt. Det har du då helt rätt, Bernt. När Kiss släppte Alive hösten 1975 var Slade deras förband i USA. Jag tror att det finns en tidigare turné då faktiskt det var tvärtom. Ja, och det är det jag tror också. Och så har vi Sweet, de andra stora glamma. Ja, Sweet. Andy Scott berättar, Andy Scott är Sweet, han berättar att Sweet gjorde en konsert i New York med det här Andy Scott Sweet, där det var han nu kvar. Och efteråt hade Gene Simmons gått fram och berömt honom och sagt: bra konsert. Och Andy hade tittat på honom och så lite, kul, schysst. Och Jim förstod som, jag känner inte igen mig, va? Jag är Gene Simmons. Och då hade hans önskott sagt: ja, du liknar faktiskt så. Och där Gene hade tagit lite illa upp och tyckte, fan, det är jag som är Gene Simmons. Och han berättade här, då hade Andy berättat att allt Gene sa var: bra konsert, kika bara. Så kan man ju se. Men det var inte pojkarna i Sparks med den här, va? Nej. Det hade varit det ultimata. Ja, det ultimata var ju om Paul och Gene hade ställt upp för skivback. Oj, det hade slagit mig stor fråga flera gånger. Ja, det gjorde, men de hade tid. Nej då, de gör ingen. Men nu har de tid. Ja, men nu finns de inte ihop längre, så att det blir nog svårt. Ja, men de är ju var en på sitt håll i alla fall. Jag är beredd när som helst. Vi vill göra Paul Stanley och Gene Simmons i smink och med Kiss med scenkläder över en skivback med deras stora plattor, och även de fiaskoplattorna som är The Elder och Carnival Souls och Asshole skulle vi slänga med. Gene Simmons floppte platta. Och då skulle Gene ge igen då lite när han plockade upp Pauls pojkbandslåtande skiva, Liv Turin och så vidare. Så det blir jävligt bra. Ge mig chansen, Gene. Paul, ge oss chansen. Grejen är att det här är ju textat sen på de språket som man vill kolla på, och inklusive engelska. Så Mr. Simmons, jag vet att du hör oss. Jag vet att du ser oss. Tippar. Ställ upp sig för oss. Det ni ser här, Gary Williams har gjort det, E.A.D. har gjort det, Francis Rossi, Status Quo har gjort det, Billy Gibbons har gjort det. Billy Gibbons är fan minst lika stor som Kiss. Så O'Reilly Sounds och så vidare och så vidare. Det är så mycket rockstjärnor i den här, och det är så fantastiskt, den här boken. Den kostar drygt 300 kronor. Bra förstagspresent, och snart är det jul. Det här är den perfekta julklappen och förstagspresenten till han är vinylsamlaren, kanske medelålders, som redan har allt. Den här boken har han inte. För den kommer nu. Nu kommer den. Nu finns det. Kom den nu, eller kommer den nu? Kom nu. Den går att köpa i Dantes.
Nu måste vi fortsätta med releasesport. Kan ni? Vi måste signera skivor, böcker och vara lite trevliga. Inte bara med Bernt. Är det okej, eller? Marco, är det okej? Ja, Marco säger ja. Absolut. Fint. Men Vi säger hej från Garlic and Shot. Jag, Jörgen Holmstedt. Stefan Boman och Bernt Karlsson såklart. Men det visste ni det. Puss och kram. Oj, jeg har fået boken. Og titta. Nys og traumer, men det er jo faktisk en beskrivelse af de sidste 40 år. Men det har lys og trauma, så det er faktisk velplanlagt. Og det er jo, der er 3 sider opslag. Og kraftedeme et opslag mere. Amen. Gillar i ända på bokstäverna. Det är väldigt Kiss-inspirerat från deras Kiss-logga. Det brinner lite i knävekanten. Kiss. Jag kan göra så här. Just. Kiss, I love you. Många förstår inte att Gene Simmons faktiskt inte gör det tecknet. Nej. Här är det tecknet. I love you. Precis. And we know. Du finner på tummen eller inte tummen. Det ligger precis abatit och hon hade, då var nog det måste sa att det gör Det blir ju så här i slut så här. Ser bättre ut. Ja, här är kvalitet. Jag tror att du är nog den bästa signeraren utav de böcker jag har i alla fall. det är okej och det är lite Thank you.